2017, snart här säsongen. Först och främst, vad tycker du om din förra säsong? Ja, det började ju lite uselt med lite dålig poängskörd först, men sen när jag kvalade mig vidare till SM-finalen så både kom poängen in och sen när jag körde SM-finalen så verkar det som allt släppte och poängen kom in och jag levererade och slutade bra. Det känns som att du tog ett rätt stort kliv förra säsongen om du jämför med tidigare år. Jag vågar satsa mer och gasa, eller vad man ska säga. Så, ja. Är det mer mentalt du har förbättrat, tycker du? Ja. Vad har du jobbat när du... Är det bara att du tänker annorlunda eller har du gjort någon annan ändring? Nej, jag tänker lite annorlunda när jag kör heaten och jag vågar satsa mer in i svängarna och ja. Är det mer en vana att du kommer in i speedwayen på ett annat sätt, att du vågar mer? Ja. Men om vi ser lite till den här säsongen som kommer nu. Det kommer vara två lag, men du kommer representera dig i division 1 om jag har förstått det rätt. Yes. Vad har du för mål med säsongen? Ja, det är ju såklart att leverera för laget och plocka så många poäng som möjligt och det är första året i division 1 och jag ska försöka göra mitt bästa. Men du provade på lite division 1 förra säsongen. Ungdom i alla fall. Ja, det var någon match där jag körde för blev inlånad och körde några hit. Hur tycker du det gick då? Ja, det var ju lite annorlunda mot division 2 och det var ju lite mer av Sveriges bästa förare och det var lite mer motstånd. Men det måste ju ändå så vara utvecklande att möta de bästa. Ja, mycket. Men nu under den gångna helgen har du varit nere i Vetlanda och tränat för första gången den här säsongen. Hur tycker du det har gått? Ja, de fyra första varven var ju lite stelt och ja, och sen när vi började köra heaten och då kändes det som det var mitt i säsongen. Hur är omställningen att hoppa på en cykel efter att ha varit borta en 4-5 månader? Ja, det är mycket stelt. Och sen när jag växer så mycket så blir det en annan längd på cykeln och cykeln är mycket mindre och så det blir lite annat. Har ni gjort många förändringar i och med att du växer mycket? Nej, faktiskt inte. Men om vi blickar framåt lite, vad är dina främsta visioner med säsongen? Är det att komma långt med laget eller vinna USM-guld eller hur ser det ut? Jag ska ju försöka kvala mig vidare till SM-finalen i år igen och leverera för laget och hoppas att laget går bra. Sen Svemo presenterar en satsning här på 250 kubik och du kommer vara involverad lite i den i Eskilstuna Smederna här. Vad tycker du om den satsningen? Ja, det är underbart för mig och för de andra att testa på lite större cyklar innan man kommer upp på 500 och in i eliten direkt. Du har ju testat på 500 kubik. Steget mellan 80 och 500 är väldigt stort. Ja, mycket. Vad är det som skiljer främst mer än att du har växlat på en 80 kubik cykel och inte på en 500 kubik cykel? Ja, det är accelerationen och farten och det är faktiskt lättare att köra 500 än 80 för det är inte lika ostabilt och vingligt och så det är faktiskt lättare att köra 500. Mer tekniskt på 80 kubik kanske. Ja. Men om vi ser överlag, vad har du för visioner med din framtida karriär om du tänker i ett längre perspektiv? Ja, det är väl... Jag vill ju representera landslaget. Det är ju en av mina mål. Sen har jag väl inte tänkt så mycket på det än så länge. Men om vi tänker lite här på försäsongen. Du spelar ju innebandy bland annat. Håller du på med några andra fysiska aktiviteter? Jag tränar gym och innebandy. Det är det enda jag har. Är det segt att få vinterhalvåret att gå? Ja. Men det är kul att hålla på med en sidosport som innebandy. Det är ändå så liksom, du behöver mycket kondition och Ja. fysisk övningar. Hur går det där? För laget gick det ju inte så bra i år för vi är med i två ligor och båda ligorna är bland de Sveriges bästa lag så det var lite motstånd där också. Så det var lite att lära det här året också på innebandyn. Går tillbaka lite till speedwayen. Du har tagit steget upp längs speedway i skolan och nu uppe i 80 kubik. Hur tycker du ungdomsverksamheten fungerar i föreningen? Ja, när jag körde då så funkade det ju klockrent. Jag började ju köra de här 50 kubikarna och
Och sen gick jag upp på 150 och lärde mig starta och sladda. Och sen köpte vi 80 kubikcyklar och sen har det bara flyttat på. Jag har fått mycket hjälp av Bo Jansson och sen naturligtvis väldigt viktigt med familjens stöttning om man ska kunna satsa. Hur viktigt är det egentligen för dig liksom, att känna att du har det här stödet som du har, för det är ju stort ändå? Ja, det är jätteviktigt med stöd och någon som alltid står vid sin sida oavsett hur det går och någon som alltid peppar. Och det har alltid Bosse Jansson gjort och han har alltid stått vid min sida 100 gånger.